Och det betyder att vi har då som etta i bok nummer 41, som är ett storföl efter kanal 12, och då är ett stor efter Queen Wolfgang. Elegant stor, feminin, felansatt med formen hals, bra bok, muskler i sin kors. Och den är ganska rörlig skrift, lätt och taktmässig och spänstig i sin trav. Och den är en välbalanserad galopp, mycket elegant följande med en bra grundmekanik. Och vi gratulerar då Lars Pelin som uppdödare till denna följande. Många grattis! Jag följer stanna kvar inne. Övriga kan gå ut så länge. Thank you.